Hej, välkomna till vår kanal. Idag sitter vi här och vi ska dricka lite kaffe. Åh, det är så härligt väder här idag. Åh, men hörru du, kolla hit. Åh, vad är det där? Åh, nu ser jag någonting. Vad är det för någonting? Oj, men oj, alltså, vi måste lära oss kolla kameran så. Bra. Okej, okay. Men vi tänkte köra lite challenge här idag. Kom nu. Välkommen in i bil. Nej, skoja. Tackar. Hej och välkomna till en ny video. Vi tänkte köra en liten challenge idag. Jag tar det. Vi har skrivit ner 3 påståenden om oss själva. 1 påstående är sant. Ja. Och 2 påståenden är falska. Vi ska då se vad vi kan om varandra. Eller det kan ju vara sjuka påståenden också som vi inte har. Vi har försökt skriva sådana saker som vi inte tror att den andra vet om. Nej, men precis. Men det är ju svårt när man har känt varandra i över 10 år och umgås varje dag och pratar om allting. Så är det inte lätt att hitta inga saker. Hemligheter liksom. Nej, sen kanske man inte berättar allt. Alltså, jag tar ju inte upp, när jag var 3 år, vet du vad som hände då? Alltså. Jo, det har vi nog fan gjort också. Okej, okay, jag kör första. Ja. Okej. Okay. Påstående 1. Jag ramlade i vattnet vid hamnen nere i stan. Som 5-åring och höll på att drunkna. Påstående 1. Påstående 2. Vad sa du? Vad hemskt. Ja. Påstående 2. Mina fötter har krympt nästan 3 storlekar sedan jag var 13 år. Påstående 3. Jag äger 45 par skor. Det var fara och svårt. Fara och... Okay. Alltså. 1. Att jag ramlade i vattnet vid hamnen. 2. Att mina fötter har krympt 3 storlekar. Eller 3. Att jag äger 45 par skor. Skorna, alltså i så fall. Att de har krympt? Nej, att du har. Att jag har 45? Att du har skor. Det är fel. Vilket är det då? Att mina fötter har krympt. Va? Ja, vet du att jag hade storlek 45? I mina gamla ridstövlar. De har... Men alltså, vi kände ju varandra då. Ja, jag hade storlek 45. I mina gamla skinnridstövlar från butik Saden fick jag specialbeställa. Det kommer på. Inte jag ihåg, vet du vad. Jag var ändå med jag dig i stallet och allting då. Mm. Det stämmer. Men gud, det kommer inte jag ihåg. Jag plågade mig själv i för små skor. Mm. Jag hade köttsår, alltså det var fruktansvärt. Ja. Men det låter sjukt, men det är sant. Jag drunknade mina gamla ridstövlar då. Men gud, vad sjukt. Nu kör du nästa. Okay. Jag sitter och torkar mig lite i ögonen för att jag har väldigt mycket pollenallergi då. Så att jag... Idag har du jämt. Ja, varje dag. Hela tiden. Okej. Okay. Påstående nummer 1. Jag ramlade med cykeln som barn och slog i hakan i ringklockan så det ringde till. Och jag fick åka in och sy in 2 stygn här. När jag var med i VFM-man så var det mitt under live radio och då så spillde mitt lag ut vatten utöver alla sladdar och all teknik. Och när de frågade i live radio vad det var som hände, så sa min lagkamrat ni lurade oss era jävlar. Nej! Det var enda svaret. Och, eller nummer 3. När jag var 5 år så smakade jag på kattmat och jag tyckte faktiskt om det för att jag sa till mamma att jag tyckte att det smakade som torkad kyckling. Nej, men alltså, alltså, på något sätt känns det som att jag har hört det här om ringklockan, att du har ramlat och plingat till och slagit i hakan, så jag tar fan ettan. Det är du fel. Va? Nej, du kan inte tycka om kattmat. Nej. Och saken var den, alltså, för jag var ju med i VFM, det visste du. Det visste jag. Och det här var, alltså, jag tror vi hade 2 deltävlingar kvar till TV eller något sånt där. Vi hade ju ändå vunnit ett par tävlingar. Så det här var den första tävlingen hemma i Västervik. På bryggaren, du vet där. Och hela skolan var där. Nej. Och det var live. Och vi spiller ut, för då hade vi fått varsitt glas med dricka. Och de sa att det var läsk. Och mina 2 lagkamrater tyckte inte om vatten. Jag älskar vatten. Men de tyckte inte om vatten. Så att när det blev det så gjorde de så.
och råkade slå ut, ut över alla sladdar, all teknik, allting. Det låg vatten överallt, ja, alltså det bara rann. Fan. Och han var så jävla iskall, min lagkamrat, han var så rolig. Så det var hans enda svar han sa liksom. Då tänkte jag, ja, vad var det som hände där inne, hehe, sådär, sa ju programledarna. Och han bara satt helt iskall, inte en min, och sa liksom, ni lurar oss, eller jävla. Och de fick liksom, vad sa ja, du? Ja, du! Jag var läskig! Han du. Var ju vansinnig över att det var vatten istället för läsk. Det var ju enda han tänkte, vad skit för det tekniken. Nej men jackat. Alltså. 11 år gamla. Ja men fan vad sjukt. Vi kör vidare. Okej. Okay. Jaha, jag visste inte att du skulle ha fler, jag skrev tre. Har du inte skrivit tre olika? Jo, det är tre. Det var ju inte tre. Ja men åh nej, alltså vi ska ju ha tre olika. Det är ju tre frågor. Okej, okay, Bella får skriva ner två nya så filmar vi igen. Du får pausa i filmen. Så där, då är vi tillbaka. Ja. Nu har jag laddat upp med lite fler påståenden. Bella har skrivit färdigt lite fler påståenden. Det hade blivit ett litet missförstånd mellan oss. Hon hade bara skrivit en omgång och jag hade skrivit tre. Ja. Men nu kör vi omgång två då. Jajamän. Okej, påstående ett. Jag älskar att ha kaviar på mina våfflor. Avsnitt två. Påstående två. Jag dricker alltid upp den sista vällingen som blir över från barnen. Flaskorna. Eller tre. Jag kunde som tonåring inte klippa mina egna tånaglar, utan mamma klippte alltså mina tånaglar när jag var alltså 15 år. Ja, den tror jag på. Nummer tre. Rätt! Yeah. För att jag vet att det var likadant! Yeah. Hela tonåren alltså! Alltså det är, ja, men det är helt så... sjukt, alltså, jag lärde mig inte göra det själv förrän... Ja, men typ, inte, när man alltså, flyttar typ hemifrån, ålder. För då var man ändå tvungen. Ja men alltså vet du, till och med mitt stackars ex fick hjälpa mig ibland. För jag hade sån fotfobi så jag kunde inte... Jag spydde! Ja, nu går det och ja, jag kan ja, måla på det. Måla tånaglarna har ändå alltid varit skillnad, ja. Tycker jag. Men just då behöver man inte nudda. Nej, så, ja, jag vet inte. Jag, alltså, jag vet att mamma kommer skratta när hon ser det här. För att jag skrek-skrattade när hon klippte. För att det kittlade. Ja, jag vet! Samtidigt som man hade den här pannbjörken. Ja, ja men alltså när jag skulle gå och få sån här fotvård för folk tycker det är mysigt, då var jag tvungen att förvarna innan att håll undan huvudet för det finns en risk att jag bara sparkar rakt ut. Alltså det går inte. Okej, nu kör vi omgång två dig då. Ja. Omgång två. Tävling. B1. Vi skulle ju ha ett straff egentligen. Nej, det blir det inte nu. För att jag hade ett rätt. Okej, nu kör vi. Okej. Nummer ett. Ja. Jag har haft hjärnskakning 7 gånger och min första fick jag när en kompis sparkade mig i huvudet. Mm. Nummer två. Jag skulle vara lite cool. Cool. Och göra en volt på en studsmatta när jag var yngre. Vad kallt det är. Ja, det är lite kärligt. Och jag missade studsmattan och åkte rakt i backen istället. Så jag voltade liksom över kanten och bara sitt. Det skulle var ju... inte förvåna mig, men ja. Jag har aldrig smakat på rotmos för att jag tycker att ordet låter äckligt. Alla tre skulle kunna vara sanna. Men på något sätt känns det, jag vet att du har haft hjärnskakning och det känns som att jag tror den första. Ja! Det var ju faktiskt stackars Lissi som råkade sparka mig i huvudet. Nej. Jag har haft jättekonstigt, jag blev armbågad av en kompis också i omklädningsrummet, fick jag hjärnskakning. Min senaste och värsta, den slog jag huvudet i nattduksbordet i somnen. Vaknade och kunde inte stå. Åh just det! Ja, svimmade var, i skolan det nu i år? Skrag... Förra året? Nej, det här var ju när jag gick på folkhögskolan. Nej, vet du vad jag tänker på? Vet du vad jag tänker på? Hur du driver i badrumsskåpet! När du hade en bula! Det var det jag trodde! Och försökte vara positiv och bara, ja. Ah, nej men vad bra, då ser jag att jag behöver tvätta speglarna! Stay positiv! Okej, vi kör sista nu då. Ja. När jag var 14 år ramlade jag av en häst och hamnade hängande i staketet. Alltså jag hängde på mittplankan med en arm och ett ben hängde jag så här. När jag kom upp till stallet så var det en veterinär där som var veterinärbesiktade alla hästarna. Så han gjorde alltså en undersökning på mig, en veterinär. Påstående två. Som 15-åring vart jag sparkad av en häst här, mitt i pannan. Eller tre. Som 15-åring vart jag sparkad av en häst på knät så att knäskålen satt i knävecket.
Allt det här skulle ju faktiskt tänkt sig att kunna vara sant. Ja. Alltså. Ettan. Ja, det är fan sant. En veterinär undersökte mig. Alltså. En veterinär undersökte mig. Armbågen var det som hade fått stryk. Jag hängde. Alltså jag och Jessica skrattade så mycket. Jag hängde. Tänkte att jag hängde liksom i armvecket och knävecket, så hängde jag så här. För att hästen ville åt höger och jag ville åt vänster. Och det var så snävt. Alltså det skulle inte vara möjligt att svänga höger efter hindret. Men det gjorde hon. Så att, ja. Fy vale. Okej, två. Nu ska jag fan ha rätt på sista. Annars kommer inte jag kunna sova i natt. Okej. Ja. Nu ska jag bara ursäkta, för nu ser det ut som en gråter igen. Nej då. Nu är du rörd av att se mig. Ja, det är alldeles rörd och så vackert. Ett, jag tror på Gud. Två. Ja. Två, som barn vill jag heta Desiree eller Denise. Eller tre, varför jag säger hela tiden. Om jag fick välja, om jag fick välja mellan att få obegränsade pengar eller att träffa mitt livs kärlek, så skulle jag välja kärlek. Nej, tvåan. Sant. Du vill leda Desiree eller Denise? Ja. Ja. Nej Bella, du skulle... Jag skulle välja pengar! Åh gud, jag bara, alltså, det är absolut inget fel att tro på Gud. Man får nej, tro på nej, vad absolut man vill. Inte. Det gjorde jag när någonting jag var liten. Någonting finns det säkert. Ja, ja. Alltså någonting. Alltså, men jag tror på mycket, men jag tror inte på Gud. Nej, jag, nej, nej. Det gör jag inte. Nej. Man måste tro vad man vill. Tro, alltså jätte, alltså nu, men tror du på ett liv efter döden? Ja. Det tror jag. Jag tror på karma, att du får, nästa liv får du vad du har gjort för kärna vid det här. Och sen, ja men jag tror ju verkligen att man blir framförallt ett djur. Ja. Faktiskt. Ja. Alltså just för, min morfar, han är svala. 110%. Ja. Min mormor och morfar är sädesärn. Ja. Man kom igår två stycken och satt och nej, jag är 110% alltså. Så, ja. Ja men det är jag, Emma. Ja, ja, ja. Helt 100. Fast jag tror ju, alltså, det här kommer ju låta helt sjukt, men jag har ju en helt egen tro. Ja. Jag tror att när man dör så delar själen i tre. Alltså för jag tror ju på själ också. Jag tror på själ, att man har en själ och helt inte dit. Men jag tror att alltså, ja men när jag dör, då kommer min själ delas i tre delar. En del, den går vidare och får frid liksom. En del stannar kvar, alltså med dem som älskar mig liksom, för att de ska klara sig vidare från det. Just för att det blir den stärkande delen liksom. Det blir att min själ stannar kvar. Och den tredje delen går vidare i ett nytt liv, som det jag har gjort mig förtjänt av. Ja men typ att du blir en... Ja men har jag varit bra, har jag varit en bra människa, då får jag ett bra nästa liv. Då föds jag in med goda förutsättningar. Vad tror du att du blir då? Ingen aning. Ett djur eller? Vad som helst. Tänk vad tråkigt att bli typ en sten. Ett berg. Ett berg är inte levande ting. En växt eller något. Du tror inte att ett berg har känslor? Nej det tror jag inte. Nej. Nej, det tror jag inte. Jag tror liksom inte att den här koppen känner att vi hånglar nu liksom. Alltså vad du menar. Åh fy fan. Åh fy gud. Ett ögonblick bara. Vi avslutar dagens video här och sen får ni ha det så bra. Ha det. Vi har gått för långt för att stanna.